Så där. Då ska jag skriva formlerna för de tre protolysreaktionerna som sker i vatten. Fosforsyra är en treprotonig syra. Det betyder att den kan släppa iväg en, två eller tre stycken protoner till vatten. Så Det första protolyseringssteget det är då när fosforsyra, H3PO4 reagerar med den första vattenmolekylen. och Då har vi en reaktion som ser ut så här. Det här är en eh, svag syra. Eh, fosforsyra protolyseras inte fullständigt och protolyseras inte eh, Fosforsyra fullständigt så är det en jämviktspil istället för en vanlig reaktionsfil. Och då har vi första sura vätet så vi får H2PO4. Och så sen eftersom att vi har lämnat ifrån oss en proton så får vi en minusladdning där. Och den här protonen hamnat på vattenmolekylen som blir H3O+. Så där. Sen nästa protolyseringssteg. Det är den här divätefosfaten. H2PO4-. Hittar en ny vattenmolekyl. Sådär. och Det som sker då är också en jämviktsreaktion. För den här protolyseringen sker inte heller fullständigt. och Då har vi nästa sura väte som går över till vattnet. så Då har vi kvar hpo 42 plus H3O+. Så där, då bildas vätefosfatjoner och en oxoniumjon. Och Den här sista vätefosfatjonen, HPO42 kan reagera med en vattenmolekyl till. Och Då har vi återigen en jämviktsreaktion och då får vi bara kvar fosfatjoner. H3O+. Så där har vi alla tre protolysreaktionerna som sker då i vatten.